Hej, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna, en stor kommunal gymnasieskola. Jag letar efter andra lärare som är intresserade av att testa en webbplats som heter kursplanering.se och använda den för att dela med sig av undervisningsmaterial och resurser man kan ha i undervisningen. Jag tänkte visa kort hur det går till. Den här sajten kan man använda till andra saker också, men jag tänker bara prata om det här just nu. Kursplanering.se, här finns det något som kallas för resurser. När man går till första sidan på kursplanering.se så kommer en lång lista med resurser och grejer man kan söka på här. Och jag tänker bara visa lite kort, om jag klickar på någonting här i vänster led, om man begränsar på nyckelord, säg nationella prov kan jag klicka på. Så får jag upp allting som har att göra med nationella prov. Och jag kan börja begränsa på nationella kurser här också, säga. Här kan vi se, det finns några saker som har att göra med matte 2C. Då kan jag klicka på den. Får jag upp mer grejer här. Och jag kan söka på fritext. Och sånt här. Så kan man få upp bra grejer. Som användbara. Kan se, om ställer här igen. Det finns också, säg om vi kollar in grafräknare. Så finns det grejer som har att göra med grafräknare. Man kan kolla in ekvationssystem kanske. System, så jag kan få det här rätt här. Så finns någonting som har att göra med grafräknare, ekvationssystem och sådär. Så kan man hitta det. Så det här fungerar som en stor bank där man kan lägga upp filer och länkar och videor och bokhänvisningar och vad man nu vill. Och om man tycker att det här är intressant så tänker jag visa kort hur det går till att lägga upp resurser här. Jag har här en videolista på YouTube som handlar om elektriska fält. Jag tänker ta den här länken här uppe och kopiera den. Jag kan faktiskt högerklicka och kopiera. Så syns det tydligt att jag gör det. Går tillbaka hit. Jag har ett konto här. Jag är inloggad så jag kan lägga till innehåll och en resurs. Då säger jag elektriska fält genomgång. För det här är en genomgång om hur elektriska fält funkar. Det är en typ av resurs som är en video. Länk till video. Väljer jag den. Får lite andra fält här att fylla i. Kan se. Jag kan ladda upp filer också. Om jag vill det. Relativt stora saker. I massa olika filformat. Jag kan länka till olika sorts grejer. Jag kan lägga upp bokreferenser. Om jag väljer ut uppgifter i boken som jag har jobbat med eller så. Eller andra saker på en del. Och det går att fixa mer här också om du känner att en viss typ av resurs borde finnas. Jag ska lägga upp länk till video. Så jag tar och klistrar in den här. Och sen så skriver jag videolista på YouTube. Det kan få beskriva den här länken. Källa tänker jag skriva upp också. Det är jag, Johan Falk, som har gjort det. Så jag lägger till mig själv här. Jag kan lägga till en beskrivning om jag vill. Det måste man inte. Den här videolistan går igenom elektriska fält. Förklarar vad elektriska fält är. Och lite om hur man kan få fält och elektriska krafter. Till exempel. Scrollar jag ner. Och här skulle jag kunna vara klar och spara. Jag tänker lägga till lite metadata först. Jag tänker säga vilken nationell kurs den här tillhör. Det här handlar om fysik. Jag är inte säker på vilken fysikkurs faktiskt det här hör till. Så jag tänker bara säga fysik i allmänhet. Lägg till. Så lägger jag till nyckelord för att göra det lättare att söka. Och hitta det här senare. Elektriska fält. Elektriska krafter. Jag har stavat fel. Elektriska krafter. Om jag skriver någonting, börjar skriva så får jag upp förslag på sånt som har funnits, som finns sedan tidigare. Så jag slipper skapa dubbletter och sånt där. Över det. Elektriska fält, elektriska krafter. Det kanske räcker så. Spänning. Förduga. Så, spara. Så, och här har jag skapat då en ny resurs som kommer dyka upp i listan och bli sökbar om ett par minuter. Och det finns en länk till den videolistan här. Det var det. Om du tycker att det här är intressant så ta och kontakta mig på johan.falk@rudbeck.se.
Alltså johan.falk@rudbeck.se. Så är min adress. Så ser jag till att få ett konto här och så kan du använda det för att dela med dig av grejer till andra. Det finns mer att läsa om vad kursplanering.se är för någonting. Om du går till kursplanering.se och klickar på den här fliken så finns det massor med saker att kolla på. Tack för att du har lyssnat. Vi ses. Hej!